Efterledsfiske? Redan ikväll? Nej, för fan, det funkar. Fan, jag packar och slänger mig bin på en gång då. Nej, men då kör vi, vänner. Ja, jag hör av mig sen. Bra, hej. Nej, han ringde nu. Ja, jag är klar. Jag är precis packat färdigt. Ja, är det varit snabba svängar? Men det är okej då. Ja, absolut. Ja. Nej, men jag hör av mig sen när jag kommer hem. Bra. Yes, vi säger så. Tja. Sådär, färdigpackad. Det gick fort. Ja, jag är helt speedad alltså. Jag fick ett samtal från Steve och det var bara fort packa i alla grejer, kamerautrustning, fiskesaker. Så slänger jag mig i bilen alldeles snart bara och dricker upp lite kaffe och får landa lite. Jag drar till skärgården och vi tänkte testfiska lite beten, lite 20 cm curly Lucy, kanske någon ny färg som har kommit, vi får se. Det ska bli skitroligt. Och få lämna Dalarna bakom sig återigen. Det är inget roligt att vara här just nu. Det är klass 1, klass 2, klass 3, klass 72 varning på vattnet i älven. Och åkrarna ser ut som stora sjöområden. Så jag är bara glad att kunna få dra lite söderut. Riktigt härligt. Så återigen så får ni hänga med på resan. Det ska bli skitspännande. Nu kör vi. Framme i Östhammar i alla fall. Men vi har en bit kvar. Hello maestro! Den är lite smutsig bort. Är han smutsig? Lite grann. Det är inte farligt. Ja, nu blir det fattig. Har resan gått bra? Ja, det har varit ganska lugnt. Ja, härligt. Ingen större konstigt. Så när vi kommer fram och... Jävligt fin kväll alltså. Det är så jävla härligt att vara i skärgården nu och jag har mött upp Steve. Vi har varit och handlat lite käk. Rodda lite med grejerna, spöna, båten är på plats. Men vi har valt att sjösätta morgonbitti. Så blir det lugnt. Kanske ta en stärkande tår och njuta av solnedgången. Så säger vi godnatt så länge. Där. Det är första gäddan, jag har precis kommit ut. Satte på en curly Lucy 20 cm i färgen skvall. I grumligt vatten så vi körde lite neon. Det var kanske sjunde kastet. Tog stenhårt, det är mycket betsfisk inne så det kan bli en bra dag det här. Klockan är bara 16:30 kanske på morgonen. Så att, nu kör vi. Jävlar vad rädd jag blev.
Nej, jag hade stubbas med mig som var typ 2 meter långt. Jag trodde det var en fisk. Ja, då har vi varit ute nu i några timmar och kört gädda. Det är extremt soligt och blåser nästan in i allt, så att vi har mycket följen. Så vi valde att downsiza lite. Då har jag testat en nytt paddelbete som kommer här under 2018. Som är Paddle Lucy, version 2 utav det handgjorda betet då. Och downsize på spö så kör jag med nya Onyx från Esox Gear. Som är ett 8,2 långt spö, upp till 100 gram. Riktigt rappt med en förstärkning med 3K-väv i hela klingan. Så det har mycket power när det väl hugger något. Och det gjorde det ganska omgående. Så vi har en fin fisk i håven. Som jag tänkte vi skulle visa upp också. Där har vi den. Småfisk, 60-70 cm får det rätt många, några 80. Men äntligen så klippte det en bättre fisk igen nu på en Lucy med paddel. Lilla modellen, 16,5 cm downsize. 107 cm. Jag tänkte att hon skulle få gå tillbaka efter att ha vilat lite i hoven här. Så hon är nog ganska så pigg. Här. Mysig firre. Ja, ska få friheten åter. Oh. Ja, vi kvällen börjar komma till ro nu och solen är snart på väg ner, kvällen är kommen och vad passar bättre då än en riktigt fin kvällsgädda. Det är en riktig tjockis, riktigt fin skärgårdsgädda, cirka 8 kilo. Tycker du då? Ja. Var det rätt beslut? Ja, vilken jävla dag då var det. Ja. Herregud. Nog, jag trodde det skulle bli svårt, men fan det. Nej, det har varit riktigt, riktigt roligt. Har det. Ja. Vart ganska, oj, den trögt i intervaller, men vi har fått mycket fisk. Ja, absolut. Det har gått i omgångar, riktiga huggperioder. Man har märkt att det har varit mycket jakt på brax och även strömming ute i sunden. Ja, absolut. Jag trodde inte vi skulle ha så stora fiskar ändå som var i farten. Med tanke på att det har varit
så pass varmt och sen ingen vind nästan heller. Ja. Det är kul. Det är kul när det liksom funkar och att det stämmer. Ja. Ja, verkligen. Jag är nöjd. Ja, jag med. Där får vi omstig. Ja. Lätt. Ja. När som helst. Ja, absolut. Förutom när vi har för mycket att göra. Ja. Det är sant. Ja. Det är lite solbränd. Ja. Lite. Ja, ja. Ska vi traila upp då? Så ja, det gör vi. Nu packar vi. Och käka en pizza. Det gör vi. Ha gott, vänner.